Hej och välkomna till Sundhult och Kärnebygd. Nu håller vi på och skördar fodret som korna ska äta i vinter. Det ser ut att bli en riktigt bra skörd här i Kärnebygd. Men vad är det de här heter? Det står helt stilla. Ja, men det var bara för att det var svart. Jo, svartkämpar är detta. Sen är det ju sikoria eller sikoria, ja, som rådjuren har varit ätit på. Eller harar kanske. Men jag kommer inte riktigt ihåg hur mycket Timoteja var innan. Jag tror inte att det var så mycket Timotej innan vi betade här. Eller utfodrade. Här är också sikoria som är avbiten. Det här är en åker som kallas för sandåkra. Och den är, som hörs på namnet, är väldigt sandigt och torrt. Så här var det för några år sedan. Alltså det växte knappt någonting alls. Men då började vi att utfodra här på vintern. Och ge balar efterhand. Öppna upp för dem. Så att de äter balarna direkt på marken. Och sen spillet som blir har ju sen blivit organiskt material. Så att vi har ökat mullhalten i jorden. Och det vill vi ju för att den ska hålla vatten bättre då. Och det ser riktigt fint ut nu i år. Trots att vi har haft perioder med torrt så har det vuxit här. Det har inte stannat av helt och hållet som det har gjort tidigare år då. Så nu ska vi slå första skörden här. Och så blir det... Får vi se sen hur vi gör. Det är mycket möjligt. Förra året gjorde vi så att vi slog första skörd och sen andra skörden så betade vi istället. För att få mer, inte ta bort material eller gödsel, näring från marken. Utan genom att djuren betar så trampar de också ner en del. Och ser till så att det blir ytterligare boostning av marken. Och vi gjorde alltså så att när vi hade utfodrat och det blev lite tjockt på vissa ställen där de hade stått och betat och blivit mycket spill. Då pinnharvade vi där och sen sådde vi i lite olika sikoria eller sikoria, svartkämpar. Lite olika örter och gräs för att få en högre diversitet och få vissa då med pålrot. Så att vi får, bryter upp den här sandmarken och får ner vatten längre ner. Så det ska bli riktigt spännande att se hur mycket ensilage vi får här i år. Här är de balarna som är kvar från förra året. Tänkte jag skulle ta och räkna dem så vi vet hur mycket det gick åt förra året egentligen.
har vi en, två, tre i basen där. 25 balar har vi kvar sen förra årets skörd. Så den tar vi väl och utfodrar med först. De här balarna här är från Görshult och Tikagården, de som är kvar. Jag är på det stora hela riktigt nöjd. Det ser bra ut. Vi behöver kanske inte alls ta så mycket andra skörd, utan vi kan låta djuren beta istället länge, precis som vi vill. Så att vi inte behöver skörda mer än nödvändigt, utan att djuren kan beta långt in på hösten och bit in på vintern kanske. Så det hoppas jag verkligen på. Och som sagt var, det ser riktigt bra ut. Då kör John vidare för att pressa någon annanstans. Och här på Sandåkra så blev det 25 balar. Här om året så fick vi bara några stycken på hela biten, för det har varit så sagt var väldigt torrt här. Men det har gjort en grym nytta av att ha vinterbete och ha djuren gående och både gödsla och lämna lite spill, så det blir mycket organiskt material som förbättrar jorden. Det ska bli spännande att följa och se hur det blir nästa år. Jag tror inte vi tar någon andra skörd här, utan det är bättre att vi låter det växa upp och sen får djuren, så betar vi det i små follor sen när det har vuxit upp rejält i höst. Och så får vi ner, kanske de trampar ner lite så det blir ytterligare material. Och vi får gödsel från djuren och tar inte bort för mycket näring ifrån marken här. Men nu så säger jag hej hej från Sundhult.